Nu ska vi gå över och prata krimnyheter och det handlar om biodlaren Torgny Berglund i Strömbräck utanför Umeå som under flera veckors tid har fått sina bikupor vandaliserade och plundrade på honung. Och förövaren misstänks vara en björn. Och vi har med oss Torgny på telefon. Hallå! Ja, hallå! Hej! Du, vad kan du berätta om vad som har hänt med dina bikupor? Ja, jag har ju haft påhälsning under 10 års tid någon enstaka gång utav björn. Och de har ju checkat upp då hela bisamhället och förstört kupan. Men nu har det blivit lite mer systematiskt, så att jag vet inte vad som har hänt. Det är någon som har kommit på precis vad de ska göra. Så att... Det är någon björn som har hittat ett skafferi helt enkelt. Han har hittat ett skafferi här och det tar för sig här den ena platsen efter den andra. Jag har ju bikuper på 13 ställen nu tror jag, och det, han går från ena till andra då. Men handlar det om samma björn? Ja, det tror jag. Jag har mätt fotavtrycken och det ser ut i samma storlek och han beter sig också på samma sätt. Så att, man måste ju ha ett ganska smart taktik om man ska få i sig ett helt bisamhälle med alla kakor och allting utan att bli stucken alls för mycket. Och det jag har ju tydligen kommit på vad man ska göra. Mm. Och, han väntar till det blir mörkt. Och hur har det sett ut då när du har kommit till platsen efteråt? Är det helt bara skrapat på honung? Ja, den tuggar i sig. Vi har ju vaxkakorna i en biodling. De sitter ju i träramar och de har ändå tuggat rent. Så att det är bara träramen kvar då. Och sen ligger de spridda då 30-40 meter omkring. Så att han har ju som på något sätt sprättat iväg det. Antagligen för att bli av med bina då så han inte blir stucken. Mm. Du, har du lyckats göra någon åtgärd för att skydda bikuporna? Då vi har tog en sån här björnskrämmer. Ja, men det är som en siren som startar med rörelsevakt. Men de har han nu blivit helt immun emot. De bryr han sig inte ett dugg om. Jag hade 3 stycken på ett ställe som startar liksom. När jag bara stannade bilen så drog de igång allihop. Men han bryr sig inte om dem där. Så nu måste jag köra med elstängsel och det verkar ju funka. Det är väldigt känsligt för det. Ja, jag förstår det. Det låter som en ovanligt glupsk björn. Ja, han måste ju ha fått i sig bra mycket. Alltså, så att, men de ska ju lägga sig och sova om ett tag. Och då behöver de väl fettlager, omsätta sig till fett. Ja, han bunkrar upp lite grann här inför vintersäsongen. Han lägger på hullet om man säger så. Han gör det. Du, har du något signalement på björnen, undrar man ju. Ja, det skulle man kunna ha. Jag brukar önska mig, jag säger varje morgon, nu ska jag vilja ha en GPS på honom så jag vet var han har varit i natt. För jag måste ju åka runt varenda morgon och kolla liksom. Ja, du Torgny, hoppas att du kommer till rätta med det här problemet. Om inte annat så lär det väl avta när vintersäsongen är här och björnen går i det. Tack så jättemycket för att du var med i Aftonbladet morgon.